På gravstenen står texten ”Här under vilar stoftet av cirkusdirektören John Adalbert Madigan, född den 12 augusti 1850 i Lafitte, Amerika, död den 23 augusti 1897 i Gävle av brännsår som han erhöll under försök att rädda hustru och barn. Vila i frid”. John Madigan tillhörde en amerikansk cirkusfamilj. I början av 1870-talet flyttade han till Europa för att arbeta vid Cirkus Myers där han träffade den norsksvenska cirkusartisten Eleonora Olsen, sedermera känd som Laura Madigan. De båda blev ett par, och John blev med detta styvepappa till den mer berömda Elvira Madigan, eller Hedvig Jensen som hon egentligen hette. 1888 besökte dragonlöjtnanten Sixten Sparre cirkusen då de gästade Kristianstad. Han blev häftigt förälskad i Elvira och övertalade henne att rymma med honom. Efter bara några månader dog de båda för kulor från Sixten Sparres revolver. Elvira Madigan och Sixten Sparre ligger begravda på Tossinge kyrkogård i Danmark. Elvira Madigans död blev ett hårt slag för familjen, men cirkusen levde vidare. Så går vi fram nio år i tiden. När cirkusen besökte Gävle 1897 utbröt en brand i den byggnad där familjen Madigan bodde. Det var natten till den 21 augusti. Resten av familjen kunde rädda sig men John Madigan fick svåra brännskador och avled två dagar senare. John Madigan begravdes i Gävle, men det är oklart om han fortfarande har sin grav där. I en artikel i tidningen Arbetet den 9 oktober 1897 står att både gravstenen och kistan med kvarlevorna dagen innan hade fraktats med tåg till Lund. Men det är också den enda anteckningen om att även kistan skulle ha flyttats. Varför stenen över John Madigan och kanske även hans kvarlevor flyttades till Lund är oklart. Men kanske var det så att hans hustru Laura Madigan ville att hans sten och kanske även hans kvarlevor skulle finnas där deras dotter Motalia redan var begravd, här på klosterkyrkogården där både hon själv och hennes mor Anne Maria senare skulle komma att begravas. Något som talar för att John Madigan fortfarande ligger begravd i Gävle är att hans hustru behöll gravrätten där till sin egen död 1918.